Så. Här sitter jag nu vid Haning kommuns ytterdörr. För jag har precis kommit ut från kommunfullmäktige mötesbevakningen. Där vi var och bevakade de fake politikerna som låtsas att vara statens folkvalda. Men de är egentligen... De verkställer bara bankirmaffians beslut. De är... Just nu till och med betalda av Kina. För Kina har övertagit hela monetära och finansiella systemet genom blockchain-utvecklingen. Vi har visat till dem att de är avskedade. Vi har haft plakat. Och vi har också förklarat att nu ska urfolks, kungs, Leif den förstes regering ska leda Haninge. Dödsläget kommer att reformeras nu till ett kärlekssamhälle. Och storstäderna kommer att decentrifugeras. Lantbruksområdena kommer att börja blomstra. 80% av människor i Sverige har stöpts och villkorats in i städerna där de nu steriliseras både med vacciner som är vapeniserade, gifter och med 4G-vapen inom mobilteknik. Och ifall de får igenom 5G, då kommer snart också Boston Dynamics-robotar stå på varje kvarter. Och då kommer det vara för sent. Så det är nu som det gäller och det är därför vi inför urfolksregering som kommer att kontrollera verksamheten i Haninge och i hela Sverige och i hela världen. För ett år sedan, oktobermötet 2018, så meddelade jag Leif den förstes beslut att avskeda alla världens politiker som har skapat dödsläger och prison planet av vår älskade jord. Nu är det över. Nu kommer klassmedel att överta och Televerket är återetablerat och alla statens fastigheter är återtagna från privata businessmaffior. För vår stat har blivit bolagiserad och stulen från oss. Och så har det varit i hela världen. Men nu tar vi tillbaka det. Och ifall inte ni hjälper oss så kommer snart ni komma diskutera saker och ting med Boston Dynamics Atlas. Ja, och han kommer ju ha alltid i världen att diskutera det med er. För han kommer aldrig tröttna. Han kommer stå vid ett dörr. Ja, men människor är redan biorobotiserade. Och det kommer bli ett stort jobb att återställa härliga samhällen. Men det jobbet måste vi göra. Och det kan vi lyckas med bara genom en kärleksdiktator.
För hans order, ifall ni följer dem, så kommer vi fixa det här rätt fort och smidigt. Ingen tid att förlora. Bara några månader senare kan det vara för sent. För blockchain införs nu och en kvantumdator kommer att vara diktator över oss annars. Ingen av er vet vem som leder den datorn. Och vi ska inte lita på artificiell intelligens innan vi vet vem som leder den. Och ändå kan det bedra oss. Så vi måste ta många steg tillbaka för att vara på säkra sidan. Och det tar vi nu. Vi går framåt och bevarar bara beprövade. I tusentals år framtagna metoder och koncept. Och tekniken ska kontrolleras av de kärleksfulla. Och allt som är farligt ska ha stor försiktighetsprincip. Så är det. Så lev den första webbsida är mss.lege.net. Monarkin staten Sverige som restaurerar den stulna, bolagiserade staten Konungariket Sverige. Och Love Order kan ni se på loveorder.info som är världens urfolks kärleksordningens webbsida med urfolksvärldsbank, urfolksvärldsting, urfolks the rights of godlanders. Det är mer eller mindre allt ni behöver för att veta för att kärleksordningen ska återetableras. Må gudarna vara med oss och med Leif den första av gudalandet. Här har det ditta av gudalandet med er. Vi älskar er. Och vi kommer att göra allt för att mänskligheten ska inte ersättas av robotsamhället. Ja. De sista fertila människorna skuttar iväg mot natten.